Hejsan hoppsan och varmt välkomna tillbaka till lite Car Mechanic Simulator 2014 på Rickeboy. Trevlig och alldeles angenäm tisdag på er kära tittare. Vi har hamnat tillbaka här i vår verkstad och vi ska fortsätta med den här bilen som vi försökte desperat få färdigt i förra avsnittet. Nu har jag hittat en liten checklist på vad som ska fixas på den här bilen. Så nu ska vi se om vi har lyckats göra allt som det står på den checklisten. Jag tittade på checklisten så här hastigt och jag har för mig att jag har gjort allt som checklisten vill att jag ska göra. Men jag ska ta och kolla så att jag är säker på det. Jag minns ju så dåligt. Alltså, jag kan läsa upp för er kära tittare vad det står att vi ska göra på den här checklisten. Vi ska byta båda de här ignition-modulerna. Det har jag för mig att det har vi gjort. Vi ska byta två sparkpluggar och ett fuelfilter, alltså bränslefilter. Vi borde ha bytt. Vi kan ju kolla förstås, bara så här så behöver man inte ta bort dem. De där ser bra ut. Så då hoppas vi att det fungerar, för det blir så jobbigt annars. På med den där också. Oj. Så beger vi oss till framsidan för att där finns det också. Då ska vi byta så där. Den där är bra. Aha, just det. Då måste den där vara av för att vi ska kunna lyfta bort. Om det kan ju också hända att det är så att personen som har skrivit den här listan har glömt någonting också. Men om vi får tro personen och det som hen har skrivit så borde allt vara okej. Bara att tuta och köra. Men jag tycker att det borde visa. Där borde det ju visa en bock, men det gör det inte. Visserligen så har jag några grejer på mig ännu, men det borde visa ändå. Okej, där har jag både fuelfilter och fuelpump. Så kanske det är för att jag inte har satt dit den ännu, men vi ska se. Om det ändras nu när jag kommer och ska sätta dit den. Nej. Det var nog det där läget vi skulle vara i. Nu ska vi se. Nu är vi nog på fel ställe här. Vi måste ta oss på framsidan. Där ska vi vara. Oj. Fuelpump. Och dit med skruvarna så att den sitter som den ska. Jippie. Och bränslefiltret också. Nu kan vi kolla. Äntligen! Nu är den avbockad. Det tog länge, kära tittare. Men vad bra. Jag ska kolla om jag har någonting mer som man kan sätta. Nu tror jag inte att jag har något mer som jag kan sätta dit medan vi har bilen upplyft. Utan det där är en dator och det ser jag. Det var den här som jag skulle ha. Sådär ja. Där ska vi vara. Men vad skönt, kära tittare. Äntligen, efter mycket om och men. Mycket blod, svett och tårar. Så äntligen har vi lyckats få det som det ska vara. Så att nu är det bara att skruva dit alla de delar vi har. Här bak så har vi också loss drivaxlarna, vet jag. För att det märkte jag nu när vi tittade på bilen underifrån. Där ska vi ha brake pads också. Kom igen. Sådär. Bra. Ja, som sagt, det kan jag säga med den jag håller på att skruva här, kära tittare. Hoppas att er vecka har börjat bra, för att min vecka har garanterat börjat på ett bra sätt. För att det borde vara just nu ganska lugnt med såväl föreläsningar som läxor egentligen. Så min vecka har säkert börjat bra också. För att det är som sagt väldigt lugnt med läxor och sånt. Så jag hoppas att ni också har det inte allt för stressigt. Oberoende då av om ni studerar eller om ni jobbar eller vad ni gör. Så hoppas jag att ni har det lugnt och att det är, ja som sagt, inte för stressigt utan att man hinner med bra. Det kan ju också vara så att ni gillar när det är stressigt, men det gör inte jag. Inte i allt för stor mängd. Vad har vi kvar att skruva? Nu är det bara ignition-modulerna. Så då har vi dit allt som ska vara där.
Men jag som sagt, jag gillar inte när det blir allt för stressigt. Men än så länge så har det varit ganska lugnt nu under våren i alla fall. I höstas var det lite stressigt på skolan. Men ja, än så länge som sagt, väldigt lugnt och bra. Okej, nu har vi jobb 31 avklarat, så nu tar vi och går vidare till jobb nummer 32 och ser vad det för med sig. Find the solution, står det, och vi läser description lite noggrant. I have just bought a used car and I noticed that the timing belt moves toward the edge of the pulleys. Okej, just det. Hur mycket fick vi för besväret? $600, då kan det inte vara allt för stort jobb. Då ska vi... Jag kan gissa att vi ska... Då måste vi titta på timingbältet här. Båda bältena ser egentligen ganska dåliga ut, ska sägas. Den där var nu 89%, så den var kanske inte så dålig som... Idler Pulli verkar dålig. Vad ska bort först? Det där ska bort först. Och... 26. Det där ersätter vi. Och det där, timingbältet. Vi tar bort den här vattenpumpen också för att se. Vi är ju som bekant väldigt trevliga här på företaget. Att vi byter grejer som eventuellt kanske inte är så trasiga. Bara för att vi kan ge våra kunder den bästa servicen som finns. Vi ska ha två nya bälten och en Idler Pulli. Okej, vi tar och beger oss till vår kära. Visst var det vanliga? Ja, det var inga B6-or här inte. Utan det är vanliga. Vanliga bälten. Då ska vi ha... vi ska ner till... Ursäkta mig. Jag har inte sjungit upp mig riktigt idag. Vi ska ha ett serpentinbälte och vi ska ha en... ett timingbält. Tjoff. Och så ska vi ha en Idler Pulli också. Den har vi där. Bra. Det borde vara allt som vi behöver för att göra denna kund nöjd i alla fall. Vattenpumpen var väl bra i alla fall, tror jag. Ja, 80%. Så den får kunden behålla tills den blir dålig. Men ett nytt timingbälte och ett nytt serpentinbälte ska min kund få. Bälttensioner var också relativt bra. Jag vet inte vad den heter på svenska, så därför använder jag mig av den engelska beteckningen. Det där kan vi sälja bort, för det där har vi... det där har vi bytt. Sådär, ja. Nu börjar det gå snabbt här, kära tittare. Nu... har vi tjänat $600 också. Det är nice. Vi har bra fart på nu. Så kommer det säkert att komma något jättesvårt jobb nu alldeles snart. Bara för att jag är så kaxig nu och påstår att det går bra. Det här jobbet är i alla fall värt $2000. Och vi ska ta och se vad det går ut på. Find and eliminate the cause. Okej, vad är problemet? I can hear a loud clattering while accelerating and braking. Something must be broken. Could you find and repair it? Hör du, vi ska ta och göra vårt bästa. Än så länge så har ingen kund åkt härifrån och varit missnöjd. Som jag har hört i alla fall. Så vi hoppas att vi kan göra dig nöjd också, kära vän. Kära kund. Jag vet inte riktigt var jag vill börja här faktiskt. Om jag ska vara ärlig. Alltså jag skulle vilja... Jag måste nästan ta bort... inte verktygslådan. Jag menade växellådan. Det är kanske samma sak. Nej, men jag måste ta bort Nu tänkte jag säga det igen. Växellådan vill jag ta bort. För att jag ska in i klatschsystemet. Jag vet inte vad det heter på fint fackspråk, så alltså jag vet att det står clutch någonstans här under min kära växellåda. Så det är dit som jag ska försöka styra kosan nu. Så därför måste jag ta bort
det är relativt mycket som ska göras, måste det vara nästan, eftersom vi ska få $2,000 för besväret. Eller så är det bara någon del som är jättedyr. Det kan det också vara. Men oberoende så ska jag in i klatschsystemet och titta. Nu är det säkert någon som skrattar åt mig för att jag inte vet vad det heter på svenska. Men det kan man också göra. Jag är en amatör i detta sammanhang. Nu ska vi se. Sådär. Det där ser också väldigt dåligt ut. Fjädringen och hela det köret. Nu måste vi ta och bege oss in i motorhuven. Alltså vi ska inte krypa ner där på riktigt, men vi ska titta ner och se. Måste man lyfta upp bilen för att... Eller kan man lyfta bort växellådan? Oj! Den här vägen. Eller måste man lyfta upp bilen först? Nej, man kan. Bra. Det är nice. Sådär ja, okej. Då ska vi titta här om allting ser bra ut. Alltså det var bara för att det pratades om klatsch som jag fick för mig att det kan ha någonting med det här att göra. Men om det inte är det här så tror jag bestämt starkt på att det kan ha att göra med... Det måste nog nästan ha att göra med... vad heter det? Fjädringen. För att de där verkade bra. Och det vill jag påstå. 70%. Vi tar och tar bort fjädringen då också. Då vi en gång är i farten. Ska demolera hela den här bilen nu tills vi hittar felet. Det är lite så vi jobbar. Till slut så måste felet uppdagas. Du, den här var inte alls frisk och bra. Det ser för jäkligt ut, om man får säga så på YouTube. Det är lite oklart, men nu sa jag det ändå. Men det får stå för mig. Bort. Den här sidan ser också för hemskt ut. Sådär ja. Nu skulle jag tro att... Är det någonting annat än en nya shock, ups, B, front, right och suspensions fjädrar som vi behöver? Nej, swaybar var bra. Då ska jag ta och bege mig till datorn och så ska jag ta och öppna inventoriet och läsa en gång till vad det är jag ska ha. Shock, ups, B, front, left och right och två suspensionsremmar. Okej. Okay. Eller, ja, suspensionsfjädrar kanske det heter. Nu ska vi se, då ska vi ner till S. B, front, left och right. Och sen ska vi ha också front. Ska vi ha. Sådär ja, nice. Då tar vi och beger oss tillbaka till bilen och skruvar fast våra nyinköpta delar. Där. Och där. Nu ser det mycket bättre ut, hörni kära tittare. Min kund kommer att bli så glad att han ger mig mycket betalt. Nej, men jag kräver inte mera än mina 5000. Nej, 2000 var det på det här jobbet. Det var 5000 som vi fick i det där första jobbet. Som vi hade hållit på med sedan, jag vet inte när, när vi började. Det känns som jättelänge sedan. Men det var faktiskt i förra avsnittet som vi började med det jobbet. Det var det jobbet som vi fick $5,000 för. Vi skruvar inte dit däcket nu, utan vi skruvar dit de här nu först. Fjädringen och det. Först sedan tar vi och skruvar dit när vi vet om det här är lösning på problemet. Så slipper vi skruva det fram och tillbaka. För att det är så jobbigt. Och jag tar det gärna så enkelt som det bara går. Oj. Det var där jag skulle vara. Nu är det fixat. Bra där. Då ska vi ta och skruva dit däcket också. Och lägga dit bromsskivorna också. Det blir så jobbigt annars. Om personen försöker bromsa och inte kan. Då kan det hända att personen vill stämma mig istället. För att vara snäll och
Och ja, just det, det är växellådan som behöver dit. Ja, det kan hända att min kära det är det här som behöver också förstås. Det kan hända att min kära kund blir så arg om jag glömmer bort att skruva att lägga dit bromsskivorna, att personen väljer att stämma mig istället. Då kan jag nog se i kärnorna att jag ska få mera betalt än mina 2000. Och då kan det hända att jag till på köpet får dåligt rykte. Och mindre... Nej men suck! Jag råkade högerklicka och då blev det som det blev. Vi tar det igen. Man ska vara försiktig med kontrollerna här så att man inte gör bort sig. Sådär. Var det där allt? Nej, vi har en startmotor också här bak. Som ska sättas på plats. Tjoff. Och där. Bra där. Och nu kan vi ta och bege oss upp ur motorhuven. Och lägga dit drivaxlarna. Som jag vet att det här heter. Bra där. Och sen dit med däcken. Vi ska titta hur många minuter vi har kvar. Vi har 8 minuter kvar, kära tittare. Så vi hinner kanske, om vi har riktigt tur, så hinner vi med ett jobb till. Om det är ett lättet. Så att det inte är så omfattande. Så kan vi ha turen att hinna med ett jobb till. Och det här skulle i så fall bli en riktigt, riktigt bra runda med jobb. Sådär, och nu säljer vi det där för lite cash. Närmare bestämt $63. Okej, bra där. Och så har vi tjänat $2000 på det där. Tack så mycket. Nästa. Nej men, jo. Vi ska se nu vad vi hamnar ut för som sista uppdrag för idag. 700 dollar ska vi få för besväret i alla fall. Find a solution. My engine tends to stop suddenly, which is very dangerous. Hörru, jo, det kan jag förstå. Speciellt när man kör snabbt som en sån här bil, så är det farligt om motorn bara läcker av mitt i allt. Ska vi kolla på batteriet? Det känns som det första. Nej, det var bra. Okej. Då sätter jag min tilltro till mina kära sparkpluggar. Här. Eller den här. Den där var bra. Sparkpluggarna då. Och så är det så petnoga för att man ska få bort sparkpluggarna. Man måste vara så försiktig. De verkade bra faktiskt. Startmotorn. Ser bra ut. I värsta fall, om vi inte ser någonting annat, så kan vi ta och skruva bort den. För att se. Det kan ju kanske eventuellt också vara den som är problemet. Fast den ser bra ut. Skenet kan bedra. Ignition-modulen var också bra. Nu ska vi se hur det står till med mina kära sparkpluggar. Den första var bra. Den andra var bra. Och den tredje var bra. Okej, då var det inte det som var problemet. Vad ska jag då sätta min tilltro till? Ska vi titta på... Just det, vi tar bort startmotorn. Det gör vi. Och ser om det är det som är problemet. Den ser ju väldigt bra ut, det måste sägas. Men vi ska kontrollera allt grundligt här. Såg bra ut. Det här blir nog ett omfattande arbete, kan jag tänka mig, kära tittare. Eller så är det någonting som är jättelätt, bara man råkar hitta just det där ena problemet. Ska vi titta bränslefiltret? Nej, alltså oljefiltret. Det var bra också. Då kan vi titta på luftfiltret då vi en gång är här. Innan vi tar och
ser på något annat ställe. 5 minuter kvar cirka tills min timer ringer. Det där var också bra. Jaha. Hur är det med oljan? Nej, väntas. Exit. Vi ska kolla där först. Tjoff och tjoff. Oljan ser ut att vara bra. Okej. Nice. Kan jag bege mig hit åt Alleman och titta lite här. Om vi tar och... Alltså, nu vill jag experimentera och lära mig. Så nu demolerar vi den här bilen helt. Oj, vad jobbiga kontroller. Nu demolerar vi den här bilen helt och hållet tills vi är nöjda. Så jobbigt att jag hamnade mitt inne i ett däck där. Eller kan det vara klatschen nu kanske? Som jag trodde så starkt på i förra avsnittet. Det kan hända. Vi skruvar bort den här också. Men den ser bra ut. Och det var den också. Hur sitter... Det här är ju en V6, så då sitter den fast med det där. Ja, just det. Då måste vi skruva bort hela alltihopa. Jag tror att jag svänger av min timer nu, kära tittare. Och så tittar jag om det är växellådan eller inte. Om det är växellådan så byter vi ut den. Om det inte är det så ser jag och funderar i nästa avsnitt istället. Vad? Oj, vad det kan vara som är som kan vara problemet. Jo, min kära kund har bekymmer med sin bil. Men det som är självklart är i alla fall att vi ska identifiera problemet och byta ut det. Så att kunden kan köra tryggt och inte behöver vara rädd att få motorstopp mitt i allt. Det är lite lugnare musik nu, kära tittare. Det är inte längre den hemska rocken som spelades för några avsnitt sedan. Och det är bra. För att jag är ju, som jag tidigare har sagt några gånger, inte ett så stort fan av rock. Utan, ja. Det är lite jobbigt att man måste skruva bort de här för att man ska kunna komma in i att få bort växellådan. Kan det vara rubber bushing då? Nej, den var bra. Okej, då vi lägger dit det tillbaka så att vi inte glömmer bort det. Och sen ska vi ta och titta lite hur vi ska slippa till. Nej, väntas nu. Nu har jag skruvat bort helt fel. Fail. Nu har jag gjort bort mig lite här. Det var ju... går inte det där att skruva bort? Måste man ha bort det där? Vi testar. Jag har ställt min timer på 25 minuter så vi har ännu lite tid. Så att, alltså jag hade ställt min timer på 25 minuter men jag har stängt av den nu för att... Jo. Men som sagt, vi har fortfarande lite tid ännu. Så jag ska testa det här ännu innan vi tar och avslutar. Och jag som trodde att det var att man måste ta bort avgassystemet och hela det för att slippa till. Men tydligen så var det någonting annat man skulle ta bort. Jag tog bara för givet att det bara fanns ett sånt där som man kunde ta bort. Så där ja. Då har vi bort den ena sidan. Så beger vi oss till andra sidan och gör samma procedur där. Same procedure as last year. Same procedure as every year. Nej men, just det. Oj. Där. Och tjock. Tack så mycket.
Sen tar vi och lyfter upp bilskrället och ser om vi kan byta ut den där delen eller inte. Det kan ju också hända att det är någonting som inte går att byta ut. Jo, det gick det. Jippi. Och nu kan vi då bege oss framåt. Nej, vi måste lyfta bort det från här. Måste vi. Och där ska vi vara. För att kunna skruva bort alla skruvar. Sådär ja. Det är liksom här, kära tittare, som jag tror att felet kan sitta. Jag ska skruva bort det här nu och se. Och är inte felet här så får vi ta och återkomma i nästa avsnitt. Med att försöka identifiera var felet finns och fixa problemet. Det här ser ju bra ut. Så då är det inte det där som är problemet. Men kan vi... Det där såg inte så dåligt ut heller, så det där orkar vi inte börja sitta och skruva bort. För att det där såg väldigt bra ut, som sagt. Kära tittare. Jag tror bestämt att vi får ta och återkomma i nästa avsnitt av Car Mechanic och försöka hitta problemet. Det verkar inte vara någonting av det mest standard i alla fall. Jag trodde ju nästan på batteriet eller sparkpluggarna, men det verkar inte vara någonting av det i alla fall. Så problemet verkar vara någonting helt annat. Och vad det är så får vi ta reda på i nästa avsnitt, för att jag har gjort en någon sorts genomgång av bilen, men i nästa avsnitt så ska vi ta och göra en lite mer grundlig genomgång av bilen. Och om vi inte kommer på någonting själva så får vi ta och titta på YouTube, för att det är ju alltid en nödlösning i värsta fall. Men jag ska göra så gott jag kan på egen hand nu i nästa avsnitt. Men som sagt, ifall det inte går vägen så måste vi ta och googla. Med de välvalda orden så väljer jag att tacka så hjärtligt mycket för idag. Och sedan vill jag också passa på att påstå och säga att jag kommer att komma tillbaka till YouTube nu igen på fredag den 26 februari 2021. Och på fredag står det nu faktiskt, kära tittare, i mitt schema att jag ska ta och hoppa in i Grand Theft Autos värld. Och ja, det har blivit dags för det 37:e avsnittet av Grand Theft Auto, alltså nu på fredag. Tusen tack för att ni har tittat. Ni får väldigt, väldigt gärna lämna en kommentar, gilla, dela och prenumerera. Så kommer vi att träffas igen på fredag klockan 14:00 i Sverige och 15:00 i Finland. Ha en riktigt, riktigt skön och trevlig vecka, så träffas vi alltså på fredag. Tack för idag, Kinixen, och hejdå!